3307 eller 5306? Vad säger den? Hur många familjer har två bilar? Det är antal bilar per familj. Så det är, så vi svarar A där. Då pratar vi om den här delen. Antal bilar per familj, det är två stycken. Hur många är det? Det är åtta familjer. Det är ganska många nu, man ser det till och med. Även där vi bor. B. Hur många familjer saknar bil? Så pratar vi om den här. De har ingen bil. Det är fem familjer. Och sen C. Hur många familjer bor i området? Så C. Oj, det var för mycket. Så tar vi då. Hur många familjer är det? Så har vi 25 familjer. Hur räknade jag? Så har vi 15, 23, 23. Plus 8 där, 23 plus 2 är 25 familjer.